Gökhems prästgård fick förnämnt besök flera gånger i mitten av 1300-talet. Om det berodde på prästens släkt eller den säregna moderkyrkan med särskilt Mariakapell, det är oklart. Men 1342 och 1346 kom biskop Sigge hit. Vid det andra tillfället 1346 så kom även kung Magnus Eriksson hit med ett flertal högättade adelsmän från Sveriges olika delar. Orsaken till stoppet nämns inte, men vi känner till händelsen eftersom kung Magnus Eriksson lät skriva ett brev härifrån